41-40 eller 51-37. Ett cykelhjul som är märkt 26 tum har diameter 26 tum. En tum är 2,54, alltså en tum. One inch heter det på engelska. 2,54 centimeter. Beräkna hjulets omkrets. Okej, så har vi A. Den har diameter 26. Så har vi radien. 26 för 26 tum. Vi vet att en tum är 2,54 centimeter. Så 26 multiplicerar med 2,54. Det är 66,04 centimeter. Och det här är vår diameter. Så radien är 33,02 centimeter. Ah, omkretsen vi ska räkna. Vi behöver ingen radien. Omkretsen är lika med diameter multiplicerad med pi. Så har vi 66,04 pi centimeter. Och det är ungefär 66,04 pi. Det är ungefär 207,5 centimeter. Ska vi titta på B. Hur långt har hjulet rullat när den har snurrat 20 varv? Så jag vill använda exakta värde just nu. Den här som jag ska använda. 66,04 pi. Multiplicerar med 20 gånger nu då. Centimeter blir det. Så får vi 66,04 pi multiplicerar med 20. Så får vi cirka 4149 centimeter. Och som vi vet, om vi vill omvandla den till meter så har vi 100 centimeter är en meter. Så den här blir 1. Så har vi ungefär 41,49 meter. Eller 41 meter. C. Hur många varv snurrar hjulet på 1 kilometer? Det betyder vi har 1 kilometer. Så vet vi att 1 kilometer. Kilometer är 1000 meter. Men vi måste säga i centimeter först. Centimeter. Så har vi 1 meter är 100 centimeter. Så har vi meter där blir 1, kilometer där blir 1. Så har vi 100 000 centimeter. Så har vi 10 upphöjt till 5 centimeter. Dividerat med hur många är det? Så har vi 66,04 pi. Då får vi 10 upphöjt till 5 dividerat med 66,04 pi. Vill jag använda exakt. Så har jag cirka 481,99 fick jag. Så cirka skriver jag 482 gånger.